och så. Ett sånt här glas satt jag på en stor skyddsrum med en dunjacka på mig. Och så fick jag ett glas där. Så jag smakade alla 164 och de var en tredjedel helt vidriga. En tredjedel balla men jobbiga. Smakrika och stora och lite svåra. Och en tredjedel otroligt bra. Fortfarande. Lite spritsigheten men trögflytande, nästan dessertvinsaktiga sådär. Svåra att dricka en flaska tror jag. Man vill ha ett glas. Det smakar som ingenting annat tycker. Men ingen mors då? Och de tog upp dem. Den enda gången de tog upp det och hällde upp en gång. Det var ganska mycket. Så det var det nog i dem också. Men man tappade så mycket. Så i de omkorkade så kommer det inte finnas.